Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Tommy. Dagens film är Dune Part 2. Filmen i korthet. Ja, det är en fortsättning på Dune Part 1 som vi såg för ett tag sedan. Man följer Paul Atreides resa på planeten Arrakis. Hans jakt på hämnd mot familjen Harkonnen som har mördat hans adelshus far på kejsar Shaddams order. Och Pauls roll i Fremmens Messias-profetia. Ja, vad tycker vi om skådespelarna i den här då? Nej, men alltså jag tycker ju att de gör ju liksom ett bra jobb allihop. Jag känner ju ingen som har gjort ett dåligt actingjobb. Nej. Bara att den här han från vad är det den karaktären från som är från Harkonnen-faktionen? Vilken utav dem? Jag tänker på han som skrek för dem att döda de där råttorna. Ja, just det. Han Rabban. Ja, men det känns ju som att det blev lite grann den här memen I'm acting. Ja, han är väl en brottare egentligen. Så ja, det är lite den energin han för till rollen. Men jag tror det passar hans karaktär, för han är ju inte en smart karaktär. Alltså han är en krigare. Mm. Så han är inte superintelligent. Sen är de är ju från ett sånt hus där de är verkligen brutala. De dödar ju kors och tvärs. De bryr sig inte vem det är. Sina egna eller Liksom det visar ju bara sin egen mor. Ja. Visar ju bara med Colosseum-fighterna de hade där mitt i filmen också. Så. Och så var det liksom, det kändes som att det var lite slanish över det också. Typ när det kommer till att de gillar ju smärta. Ja. Vissa delar av just den funktionen. De gillar att se smärta också. Alltså andra lida. Det tycker de verkligen om. Det kan vara en standard i deras hus. Mm. Ja, alltså Harkonnen är ju uppbyggda som en grupp tyranner. Som bara kan styra med våld och liksom hela deras kultur är ja, de skulle aldrig kunna hålla Arrakis på något sätt, utan de är enkla att styra så att säga. Ja, de styr hårt, men de styr inte på ett särskilt effektivt sätt. Och därför så kommer de ju aldrig att tämja planeten heller. För det känns som att de styrs verkligen 100% av de här rymddunnorna. Ja, hela imperiet styrs ju med Bene Gesserit som har liksom manipulerat från skuggorna och planterat profetier och genexperiment och det här. Det är en hel grej där med att de har försökt avla fram en särskilt synsk individ då, Kwisatz Haderach. De är lite småläbbig. Just bara hur deras klädsel är liksom ser ut och dels hur de talar och allting. Liksom utseendemässigt så påminner de typ om vålnader, typ spöken från gamla spökhistorier, och så när de pratar som är ju lite mer demoniskt typ. Fast de är väl mer rymdhäxor än vad de är nunnor, men de beter sig liksom som nunnor, och sen kan de bli väldigt aggressiva, så de hoppar mellan häxa och Tomat och tomato. Ja. De är en blandning av de där två. De har cool design tycker jag. Oh ja. Man har byggt upp väldigt vackra miljöer med kulisser och dataanimering och allt det här. Men jag tänker mycket på kostymdesign, där man har gjort såna väldigt unika dräkter som speglar liksom deras kultur. Så olika
de olika adelshusen och de olika liksom, jag tänkte främmande folkets ökendräkt. Mm. Det är som en kombination av nästan snowboarding utrustning med såna här skyddsglasögon och allting. Och såna här beduin. Mellanöstern. Ja, med såna här tyger och så här. Mm. Det är väldigt stiligt gjort. Ja, det har rätt. Jag Jag har inte tänkt på att det påminner om snowboardutrustning. Nu när du säger det så du har helt rätt. Det är ju typ sån utstyrsel de har när de kör typ Dakar-racen och grejer. Mer offroad racing med buggies och grejer. Så är det ju just snowboardglasögon och liksom skydds för ansikte som de använder. Ja, det är det jag tänkte på. Det är lite den här extremsportmodellen. Mm. Liksom. Så jag tänkte på den när red på masken där. Ja, För det blir en enorm liksom, sandstorm runt den här det är ju piskar stora väldigt kroppen. hårt i. Ja, visst. Ja. Så då måste man ha sån där skyddsutrustning och det är väldigt väl genomtänkt. Mm. Det är som att bli sandblästad liksom. Mm. Nej, men det känns ju också som att Paul har ju också vuxit som karaktär i den här filmen. Mm. Dels det är liksom frågan om när han liksom väl hade fått den här blåvätskan i sig, att han blev liksom galen när han såg hela framtiden. Jag tror inte att han är galen. Det är väl bara att han ser, som han sa, han såg ju många vägar och de flesta vägar ledde till förgörelse för dem. Och han såg liksom en chans de hade. Så han är tvungen att göra saker som han inte vill. För man såg ju på honom liksom att han vet att han gör inte det som han har lovat. Men det är som att han gör det för att han vill inte förlora henne då. Hela den... Så han är fortfarande den han var, men han gör liksom, han tvingar sig själv. Mm. För han har ju blivit tränad till att kunna se logiskt på saker och ting. Mm. Och nu gör han det här logiska som han egentligen inte ville. Mm. Men som att det är ändå utvägen där hon överlever. Det är typ så jag ser på det i alla fall. Ja, han fick ju som en vision där då Chani håller på att dö av vad var det, någon kärnvapenstrålning eller någonting. Så att, ja, precis. Men alltså just att han har när han dricker det här giftet, att han växer ju till det här genetiska minnet som Bene Gesserit har då. För det är liksom hela hans grej där att han har deras förmågor trots att han är man, och att genom det här giftet så väcks hans syner på ett helt annat sätt. Och då, Ja, för innan var det ju fragment och nu kan han se det klart. Så nu vet han, det är lättare för han att se och kunna avgöra vilka vägar han ska gå. Ja, och Timothy Chalamet gör ju ett bra jobb där, att han har speglat en karaktär som har gått ifrån att vara en enkel, naiv tonåring till att vara liksom väldigt drivande och aggressiv. Mm. Så när han liksom i princip kapar hela deras främmande folkets messias profetia där och liksom utnyttjar sin förmåga att i princip läsa tankar för att övertyga dem om att han är liksom den utvalde. Och det är ju liksom att han slutar tveka. Alltså han tvekar mindre under filmens gång. I början så liksom övertänker han saker och ting. Det blir mindre sånt ju längre in i filmen man kommer. Eller i filmerna. Mm. Så ja, det är coolt hur han växer som karaktär. Ja, det där är en resa det också. I början av historien så sätts ju huset Atreides upp som liksom att de är de som är hedersvärda och har en liksom moralisk kärna i allt de gör. Men allt eftersom allt det som Paul går igenom så urholkas ju det där, och i slutändan så har han ju liksom helt anammat sin andra sida så att säga. Och Det var ju det han sa där efter han hade druckit giftet. ja, han måste Det är så här vi överlever genom att vara Harkonnen. Ja,
precis. Så att det är... Reflekterar ju lite grann som kejsaren sa där i slutet också. Att Atreides, de försökte styra med hjärtat och det går inte. Ja, han är inte längre hjälten han ville bli. Utan han blir bara en av många manipulativa krafter i det här stora galaktiska imperiet. In the Game of Thrones. Mm. Jag gillar ju också titeln som man fick, som blev riktigt komiskt. Usel. Mm. Ja, jag vet att den förmodligen har en annan betydelse i filmen, men det låter liksom... Uselmusen. Det är liksom att, ja, det låter ju som att det är någonting dåligt. Ja, på svenska kanske, men det betyder ju pelare. Mm. Jag tror han inte tyckte om det själv heller, för i slutet så slängde han ju bort det namnet. Då var han ju, var det Paul Ökenmusen Atreides? Ja, precis. Muad'Dib, ja. Och så är det väl också Usel är ju mer så här, intimt namn, liksom hans heliga eller secret name typ. Så det använder han ju inte bara när han är med det folket, så jag måste säga. Och så kanske han inte vill smutskasta det genom att göra det han gör senare i filmen där mot slutet. Så tyckte det var intressant att se hur Stilgar... Javier Bardem. Ja, men visst. Hans förvandling från att vara liksom en skämtande mentorfigur till att han blir den här storögda, fåordiga fanatikern som liksom bara följer Paul i allt. Ja, han gör jobbet bra ändå, tycker jag. Det är komiskt att se såna här överreligiösa karaktärer. Det är lite för verkligt. Jag brukar oftast alltid avsky sådana karaktärer i filmer, men jag tyckte väldigt mycket om han i den här. Jag har alltid haft problem med fanatiker om man kollar på typ skräckfilmer och grejer. En person som jag verkligen har avskytt genom alla år, det är det The Mist. Där är det en kvinna där som försöker styra upp allting i deras lilla köpcenter där de satt i, och jag avskydde henne och jag fick mig att hata filmen när man får se henne sitta säker i slutändan. Det fick mig bara nej. Ja, det är svårt att göra en religiös karaktär att man tycker om dem. Men jag tror inte Stephen King har någonsin försökt göra så att man tycker om dem. Ja, han har sina syner. Ja, om man säger så här. Han har väldigt starka åsikter om fanatiker. Det är som senaste filmen såg om en sån där. Det var ju Mandy. Då hade vi den där lilla religiösa gruppen. Den gubben var ju något unikt. Ja. Alla i den där filmen är väl ganska unik. Jeremiah Sand, ja. Ja, när han sa bara liksom tog av sig morgonrocken. Ja, just det. Det ska ju vara lite speciella. Ja, du kan gärna ha tillbaka rocken och gå åt sidan ett tag. Men jag tänkte på också karaktären som Stellan Skarsgård spelar. Jag tyckte liksom det var roligt när det såg ut som att det var ju någon scen som det var som att han svävade med en ballong runt på där ute med armén. Det var lite komiskt. Men det är väl någon typ av kraft som gör så att han kan sväva. Ja, den försvann ju när de var det kejsarens bodyguards slog sönder sakerna han har bak i nacken i slutet. Då föll han till backen. De kapade av hans ballong och slog han över nacken. Då tappade han ju sin förmåga att hålla sig uppe typ, så han föll till platask i marken. Ja, precis.
Han var en ganska vidrig karaktär tycker jag. Oh ja. Men han gjorde bra jobb, han som spelade honom. Skarsgård, ja. Mm. Ja. Nej men det är också... Jag vet inte om det var typ den här drogen Spice som man rökte via en sån här vattenpipa. Bland annat när de var på det där moderna gladiatorspelet. Mm. Och så sen när han satt i sitt badkar som... Jag vet inte om det var vatten eller gyttja eller vad det var i det där badkaret. Jag tycker om att bada i det där svarta glägget. Jag vet inte vad sa de vad det var för någonting. Jag har för mig att det ska vara någonting som ska liksom hela han efter att han har dragit i sig det där giftet i förra filmen. Ja, okej. Mm. Den där apparaten de skar sönder i nära slutet där, det var ju som en andningsapparat också. Så jag tror att det hänger ihop. Mm. Nej, men om vi tänker på hur det är med specialeffekter och sånt här med filmkonst, alltså det är häftigt det här med hur de gör på Harkonnens hemplanet Gary Prime Mm. med en svart sol som gör allting svartvitt. Ja, det var jävligt coolt. Väldigt. Och så gillar jag när de skjuter upp fyrverkerierna. Det är som bläckfläckar i himlen som bara far fram och försvinner. Det var riktigt snyggt. De imploderar liksom istället för att explodera. Väldigt effektiv specialeffekt där. Alltså jag gillar ju den här effekten från... Nu vet jag inte. De använder ju något vapen för att förstöra de här kryddmaskinerna. Det var ju som att... Laserna typ. Jag tänkte att det var antingen någon laser eller någon sån här krypskyttsvapen någon slag. För att liksom skjuta sönder dem. Jag tyckte det såg ut som att de sköt som en laser som Ja. de sen drog som ett streck över dem. För att kapa Den dem. där blåa lasern som de kör. Mm. Ja. Och så de här minerna som de liksom skickade ut på däckerna för att spränga dem också. Och de var häftiga. Som magnetminer som bara skjuts ut från sanden. Det var snyggt. Förbannat starka magneter på dem. Och så gillar jag deras flygplan och grejer, de här trollsländerna. Jag sa det jag förra gillar också. också effekterna på dem när de exploderar innanför sin sköld. Ja, Så att man såg liksom, om det blir en explosion sen så släpper skölden och släpper ut liksom röken och allting. och sköldarna som sagt också riktigt cool effekt. Både den här typ som när de brukar ha när de tränar. Det blir som suddigt när de blir slagna personliga till. liksom Ja, sköld. den och den här blåa som lite kraftigare skölden. Jag gillar det också där i slutet. Man såg ju liksom skölden på kejsarens farkost. När sanden från sandstormen som är på väg mot dem slår emot den, och ser man ju hur den liksom knastrar i vinden typ. Kan det vara spicen? Är det därför skölden liksom? Ja, det är väl mer liksom att poängtera hur skeppet är skyddat som. Liksom sandvindarna liksom leds bort från skölden. Ja, det är en väldigt snygg scen där när det där skeppet ska liksom landa. Man ser hur det svävar över staden och hur det här spegelblanka liksom, nästan som ett stort bowlingklot som bara liksom speglar staden nedanför sig. Liksom, det är väldigt stiligt. Stor som en måne nästan. Ja, jag gillar också cool effekt på det där skeppet. Det är cool design. Jag kan inte komma på någon specialeffekt som misslyckades med sitt jobb heller i filmen. Liksom allting passar in hur filmen såg ut och ingenting som direkt stack ut på ett dåligt sätt. Nej, men de har ju lyckats väldigt bra med musiken också. Jag börjar bli lite småless på den här typ
vad ska man säga, dån-ljudet som blev så populärt efter Ja. Inception och grejer. Det används liksom- alldeles för ofta, ja, jag håller med dig. Men jag tycker det passar väldigt bra med just världen och grejer i Dune. Bara liksom sättet som Harkonnen pratar och ska man kalla det dialogen de har i början där som bara är Det påminner mig om någonting. Ja, just det här dånandet är ju som en typisk Hans Zimmer-grej. Han återkommer till det i många filmer. Som en effektsak. Ja. Nu vet jag vad det påminner mig om. Det påminner om fienderna i Helldivers 1. De har också den här... Nej. Så man hör vissa liksom, få ord liksom, där någonstans så hör du liksom, okej, det är det han försöker säga. Men det mesta är... Det lät exakt så komiskt. Och just det, effekten med ögonen också som lyser blått. Det tycker jag också är jävligt snyggt. Det är en väldigt liten VFX-grej man liksom kan lätt glömma bort, men liksom det... Men det är snyggt, det är passande. Alltså Jo, det jag undrar får om karaktärer att stå ut. Jag undrar om det bara var liksom digitalt gjort eller om de hade faktiskt typ linser för det. Jag tror att det är en kombination. Ja, Det känns som en kombination. för de lyste ju lite grann. Så det måste vara digitalt i alla fall. De lyser inte varje scen dock. Ibland Nej. så var de sen mindre och vissa scener då såg man verkligen att det lyser blått. Mm. Det var coolt när man fick se in i magen på mamman där. När bebisen fick giftet också och när den började lysa blått i ögonen. Jag Ja, tyckte det- de använde det inslaget lite väl mycket i slutändan dock. Med att man skulle få se babyn typ. Kändes som onödigt liksom typ 2 timmar in och få se babyn igen. Jag vet inte. Jag gissar på att det är bara för att gissar på att tredje filmen kommer fokusera kanske mer på Ja, men just den, den. de verkar ju ändå ha liksom en ganska hög profil skådespelerska som castad som henne i framtiden, så man tycker att de borde göra någonting mer nu. Ja, det var ju Anja Taylor-Joy det där. Ja, just det. Jo. Furiosa hon själv liksom. Men Tyckte hon såg bekant ut. mhm. Jo, jag skulle säga det att just det här med den här babyn då som är ska vi säga smittad av det här. Det är ju också en del av den här profetian med Kvitzat Haderach och allt det här att i och med att Jessica har intagit det här giftet medan hon är gravid så har ju det här barnet fått samma genetiska minne och är ju då alltså fullt medveten innan födseln och blir sån här, Som en parasit. nej men en Alltså full uppväxt människa basically Ja. i sinnet. visst, och det är en viktig detalj i senare delar av Dune. Tänker på en komisk detalj som återkommer i den här filmen också. Det är ju den här kängurumusen. Vilket var väldigt gulligt. Så att det var kul att den kom tillbaka. Så vi får hoppas på att den även kommer tillbaka i part 3. Jag gillar dem. Supergullig den här musen. Den ska få sin egen spin-off. Ja, Dune for Kids eller någonting. som Scrat han heter från Ice Age. Ja, precis. Ja. Han fick också en egen spin-off. Jag tycker den här musen ska få sin spin-off också. Han som gjorde hela Ice Age-filmen. Med och så är det ju ska det vara vad heter han? David Attenborough är i bakgrunden. En sån röst i bakgrunden. Narrate everything. Det var ju typ så jag tyckte första Dune-delen var. Kändes mer som en, vad ska man säga? Dokumentär. Ja, dokumentär för världen på Arrakis. Ja, men det var väl som att med tanke på att det är första filmen så är det väl att de ska ju bygga upp världen och man ska få veta liksom
det mesta om varje faktion. Och så sen så känns det som att i den här filmen så kände jag i alla fall att det var liksom lite mer action än vad det var i den första delen av filmen. Det var som att nu hade vi kommit igång liksom. Tyckte jag i alla fall. Ja, en stor del av filmen är ju ett krig mot Harkonnens ockupation. Mm. Så 3:an blir ju krig mot alla husen då. Eller krig om tronen kanske. Mm. Mm. Första gången jag såg del 2, då jag antog att det var bara 2 delar. Så jag blev väldigt bara, men nu är det typ en halvtimme kvar liksom. Hur ska de lösa allt det här nu då? Så bara, nej, det gör de ju inte. Det är bara att kötta på. Det var ju liksom en notering som jag hade gjort här. Ganska orelevant, men det lät som att han som var i det där planet, att han sjöng om piss och sand. Mm. Ja, just det. Ja, det är ju en grej där också. De här dräkterna som de har på sig ute i öknen filtrerar ju urin och allt sånt där. Så att det är det han sjunger om. Mm. Nej, alltså när väl del 3 kommer så ska jag försöka se till att se en på bio. Känner jag i alla fall. Det känns som att alla de här när maskarna kommer och grejer, hur mycket det skulle ha vibrerat i en biosalong. Det gör det. Det skakar hela huset typ. Det är också en häftig scen i filmen när man får se när de rider på de där stora maskarna. Mm. Och det är också riktigt coolt. Det är väldigt mäktigt. Alltså jag gillar bara ökenlandskapet. Väldigt vackert måste jag säga. De har gjort väldigt bra att liksom få ökenvyer att liksom se vackra ut. Man får inte riktigt den här att det är just en ökenkänsla typ. Nej men precis, den känns levande fast man tänker en öken borde vara ganska död. Men det är precis som verkligheten har visat att det finns mycket liv i en öken. Jag får fortfarande liksom den här känslan varenda gång jag ser en öken i sci-fi film och grejer, då tänker jag bara direkt på Anakin Skywalker och hans hat för sand. Nej, men när jag tänker på ljudeffekterna så var det var ju mycket från när de kallade på maskarna med de här apparaterna. Som det var liksom väldigt snyggt. Mm. Thumpers. Ja. De har ett ganska ikoniskt ljud. Och så maskarnas vrål. Mm. Alltså sen givetvis alla explosioner och grejer. Så att, och ljudet från när folk attackerar de här sköldarna som man har på sig. Mm. De gör ju också ifrån sig ett visst ljud som är svårt att beskriva. Jag gillar också ljudet på den här Gatling gun-grejen de har på skeppen. Ja, de lät riktigt coolt. Mm-hmm. Alltså hela ljuddesignen i filmen kändes ju väldigt mycket så här. Den är genomtänkt. Den är genomtänkt för just liksom spektaklet och liksom typ bioljud skulle jag vilja påstå. Liksom, just med thumpen, liksom kunna känna den, ha det ljudsystemet för att kunna känna den varje gång de använder den hade varit ganska mäktigt. Så jag är väldigt sur att jag inte drog och kollade på den när den var på bio. Och det är någonting som jag tänkte i den här filmen. Laservapnena känns mer verkliga än vad de skulle göra typ, som jämfört med typ Star Wars. Mm. Det känns mer fantasiaktigt. Medan de i Dune känns mer realistiska på något sätt. Det är som att du ser ju inte alltid lasern. Det är bara i vissa scener du ser den. Typ, som att du kan se den från vissa vinklar bara. Det är som att den
Den lyser bara upp i typ partiklarna. Ja. Så jag tycker de har gjort det väldigt coolt med både effekten och ljudeffekterna. Så, visuella och ljudet. Riktigt cool film. Otroligt. Ja, men ska vi ta lite övriga tankar? Och vad som skulle kunna gjorts bättre? Ja, vi pratade om det här med tidshopp och grejer. Så ibland är det, vet man inte riktigt. Har det gått en vecka, en månad, 2 månader, en dag? Det enda sättet man verkligen kunde hålla koll på tiden, det var att, fast vi vet ju inte riktigt om de har de samma produktionscykel som oss vanliga människor, eller är det 9 månader på en unge ska bli till? Det känns som att de har något eget. Alltså det kändes förbannat långt där ett tag. Och sen är det ju en genetisk fråga när det kommer till den där familjen också. Ja, Bene Gesserit har ju någon mystisk kontroll över sin fortplantning. Och det känns som att de kan ju speeda upp eller sakta ner om de skulle behöva. De har väldigt mycket kontroll. Ja, men jag tror inte, det skulle ändå ha hjälpt att ha liksom såna här lite markörer. Liksom, så att kanske, man har någon aning om... Ja, typ ett datum eller någonting mellan scener. Ja, det hade varit väldigt hjälpsamt. Det var ju de säger 2 datum i hela filmen nu när jag tänker efter. Eller datum, år. Sa de i alla fall. Det var ju kejsarens dotter som sa året 2 gånger. Men det är den enda indikationen på tid vi får genom båda filmerna, tror jag. Ja, hon för ju något som en dagbok där. Men det är ju inte en dagbok som man kan följa riktigt kronologiskt. Vad var det? År 10 400 någonting, kommentar 8 tror jag hon sa. Ja, jag tror att just de här händelserna utspelar sig väl ungefär över ett års tid. Men i boken tror jag att det är mer typ 2 år. Kanske mer, jag kommer inte ihåg. Men det är mera... Just det här kriget på Arrakis tar längre tid. Ja, om det skulle tagit mer än 2 år då tog den där ungen på sig väldigt lång tid. Ja, i boken så hinner de födas. Så att, ja. Jag ser fram emot att kunna jämföra de här 2 filmerna med gamla Lynch-versionen också. Ja, det får vi ta någon. Jag har för mig i alla fall att den ska ungefär sluta där den här slutade. Om inte jag minns helt fel utav de små klippen jag har sett. Är det bara en film som de gjorde då, eller? Ja. Jag för mig var att den floppade någonting som de inte fortsatte eller var bara planerat med en. Ja, men det är väl... Det blev ju samma sak med när tecknade Sagan om ringen-filmen. Det blev ju också bara en. Fast jag tycker att den var ju ändå rätt så snyggt animerad för att vara handritad. Ralph Bakshis film, tänker du? Ja, den har ju den speciella filmtekniken också, där de har liksom lagt animering ovanpå. Rotoscoping. Ja. För det var väl samma skapare som hade gjort Fire and Ice. Ja, precis. Ja, och en sak som jag tänkte på är ju att liksom Fremmens krigsföring mot Harkonnen, det är en intressant reflektion av kampen i Nordafrika mot kolonialväldet. Pauls stridsrop där nära slutet där är ju nästan ord för ord en slogan som används av en algerisk frihetsrörelse. Det är en film som har många breda teman om religion och utnyttjandet av makt. Och, en sak som jag tänkte på rent visuellt, det var ju att scenen då Feyd-Rautha utses till guvernör på Arrakis. Då får man ju se liksom där på Gady Prime, allting i svartvitt. Om hur de marscherar med hans baner och
folkmassan som kör sina rop och så här. Alltså det ser ut som att det är nästan klippt ur nazisternas Viljans triumf. Det är liksom väldigt rakt på näsan. Här har vi en ond kille. Precis. Sen var det en detalj som jag är osäker på om jag har pratat om tidigare. Kan det hända att jag tog för förra. Men det är att de här närgångna stridsscenerna är ju baserade på en filippinsk kampsport. Mm. Så även den här saluten de gör med knivbladen mot pannan. Sen övriga tankar, jag funderar lite på hur de egentligen styr de här maskarna. Med krokarna i skinnet liksom. Det tror jag är något som förklaras i extra material men som säkert skulle ha gynnats av att ha förklarats i filmen. Jag tror att det var... De fäster ju krokarna i som något skinnflikar om man ska säga. Som verkar sitta för... Jag skulle gissa på deras andnings... Så när de öppnar det så vill de ju helst inte liksom åka igenom sandduner och grejer för att få in massa skit i dem där. Så därför de håller sig längre upp. Och sen så är det väl lite grann som att styra en häst. Liksom, du drar bara åt det hållet du vill att de ska röra sig åt. Ja visst, det är något som antyds väldigt visuellt. Jag tror att det skulle ändå ha gynnats av att ha förklarats liksom, ja, typ kunde ha fått liksom någon scen just när Stilgar håller på att lära Paul att liksom kontrollera dem. Ja, för de sa ju liksom hur det bara, funkar. Ja. Stilgar har lärt han väl. Men vi får ju inte se det. Det är ju ännu en del utav just den här med timeskips och grejer. Det känns som att det är fortfarande lite grejer man gärna hade velat se. Som de bara hoppar över. Men sen så är det ju nästan en 3 timmar lång film också. Så hur mycket kunde de ha lagt till innan man skulle bli less? Jag har ju liksom inte läst böckerna, men alltså, jag tycker ändå att de har ju fått med väldigt mycket i båda filmerna. Dels att dela upp att man får veta om de olika faktionerna och att man får liksom lära känna världen. Ja, world building i de här 2 filmerna har varit väldigt superb, tycker jag. Både liksom på Arrakis då och på nu kommer jag inte ihåg Atreides originalplanet som de hade. Och på Harkonnens planet. Liksom bara visuell worldbuilding har varit väldigt underbar att se. Så är det något mer som ni kan komma på? Eller? Ja, det var väl mer av vad vi kan tänka oss att se på nästa gång. Jo. Vi har ju liksom pratat liksom lite löst om Conan Barbaren och Blade Runner och eventuellt om vi skulle fortsätta på Secrets of NIMH 2. Sen så har vi ju som sagt, vi har ju en hel del filmer i hyllan som vi kan använda oss av också. Så det finns ju möjligheter till mycket. Ja, vi får inte slut på filmer i första taget. Så det kommer bara fler. Ja, men det är ju det som är kul med liksom när det kommer till att det finns så himla många filmer. Det har ökat så himla dramatiskt liksom sen typ 80-talet grejer på just antalet filmer som släpps varje år. Jag kollade på en YouTuber som pratade om det där. Han var det på 70-talet. Det släpptes kanske 100-tal max filmer per år. Och liksom det är uppe liksom i
flera tusen, 10 000 filmer som släpps varje år nu. Så lycka till att försöka hålla ikapp med det. Ja, det är väldigt stark produktionspress när man har som en franchise att följa. Mm. Sen är det mycket annat också. På tal om franchises. När Paul sitter och pratar om att han kan se alla möjligheter framöver och det finns bara en tight gräns han kan gå igenom för att komma undan bla bla bla. Var det bara jag som började tänka på Doctor Strange då? Infinity War, då sitter han och säger bara, jag har kollat igenom alla 14 miljoner möjligheter som finns för oss att vinna från den här tidpunkten. Och hur många vinner vi på? En. Ja, det är lite klassisk sån här berättarteknik. Mm. Ja, vi sen- har oändligt med utgångar. Men det finns bara ett sätt att vinna. Ja, som man snackar sånt som återkommer. Det var ju det här med att det avslöjas att Paul är ättling till Harkonnen. Mm. Då tänker jag liksom Star Wars med Darth Vader-grejen här. Men Dune kom ju först med det. Mm. Så just den twisten kan man faktiskt tacka Dune för. Jag tänkte önska er hej och adjö för den här gången. Ja, hej då. Tackar för mig. Hej hej.